Kan ni inte stå här? Till mig här. Får jag lyssna på att titta på att tillsammans. Ja, men det är lite bättre, lite roligare. Så. Ja, det började direkt med draget här på Sankt Eriksgruppen, tycker jag. Började direkt. Ja, verkligen. Vilken härlig dag. Bra grej. Och där kom den första. Så ja, bra jobbat. Bra passningsspel. Undrar inte, det är bättre om domaren springer inne på plan. Och springer här framför min kamera. Så där kommer radion. Åh, synd. Åh nej, för långt. Där kom den. Oj, vi kan ut den. Oj, vilket skott. Ja, det där var lite farligt spel där, tyckte jag, precis framför mål. Kom nu, Jan och Nina.
Vad tror vi? Nu. Där, nej, synd. Inlägg från Adrian, direkt in, oj. Fel, ja. Snyggt, bra! Vilket upplägg. Vad snyggt signatur, Willem. Ville, bra. Där kom nästa mål. 3-0 till Djurgården. 8 minuter spelade.
Oj, nej. Ej. Max, skjut! Kör direkt, tempo! Jag hittar spelet till Max, fortsätt så bara! Erik, här är jag! Oj! Fortsätt Jakob! Visa för varandra! Hjälp Jakob! Där ligger du bra Max! Bra vänster med dig! Bra vänster! Erik, kommer du dit där? Oskar är med på backen! Killar, när vi har spelet på ena kanten, då är det ofta fritt på andra kanten! Eller hur? Ja, exakt. Det står för mycket framför och vågar för lite. Exakt, lite sådär. Så. Där med John. Pam! Åh nej, vad synd. Vilket framspel. Va? Vilket framspel, John. Viggo, Viggo. Låt Max ta den utan Viggo. Bra försök, John. Låt Max ta den utan. Hur har det gått? Jag tänkte helt rätt. Jag vet, jag ser det. Skosnörerna. Jakob! Härligt, Jakob. Jättebra. Låt den vara, låt den vara. Bra. Bra kämpat, Jakob. Jättebra, du vann bollen där. Oj, vad snyggt. Bra räddning. Åh, oh, vilken bra räddning. Där kom skon. Där kom skon. Precis som du räknar. Där kom skon. Och där kom det till. Åh! Oh, stolpen. Precis. Där kom... Oh. Blått inkast. Ja, men de spelar ju bra ändå, måste jag säga. De är riktigt bra passningsspel och hittar, men lite för obvious. Bra, John, tog den. Så. Mm. Där ska vi se. Där kom passen in. Oh, nej, för sent. Nästa. Ah, där kom den. Här. Bra. Kolla Viggo! Kolla Viggo!
Mm. Där kom den. Åh, oh, där kom den efter. Bra. 4-0. Till Djurgården. Minst tre liksom. Ja, det är jättebra. Då var den perioden slut. Eller kvarten. Så inväntar vi på andra kvarten. Nej, men de hittar spelet. Det är ju fantastiskt då. De hade kunnat gjort många fler. Ja, ett skott på mål. Kul med domare. Men TV-skuppen måste de väl ha domare. Ja. Och de här publiken har ju hittat, de tog ju med sig egna Sankt Erikscups vana. Cupvana. Ska vi gå stå i mål? Du tror. De kör 3x15, tre kvart. Jag tror det var 3x20, men nej, det kan inte vara 3x15. Så, nu har vi andra kvarten då. Ska vi se en intressant uppställning som de börjar med. Rambo i topp? Nej, det ser ut att vara Willi i topp. Alec. Ja, Alec Kanto. Och Arden Livi. Intressant. Ja, nej, men jag tänker med tanke på att han är så snabb, men ligger man några poäng plus så. Då kör vi igång. Här kom den upp. Med tanke på att de orangea västar ser ut som att han är våra målvakt i deras. Måste känna att de måste göra självmål varje gång. Ska vi se till andra sidan. Där har vi Ville som får inte riktigt kontroll på bollen. Rambo kör en till. Får din kast. Placering. Där ska vi se.
Nej, då var det någon som läste av spelet ganska snabbt. Ville förbi, där är Ville förbi. Oj, nu ska vi se om han hinner i fatten där. Hallig. Så, snabbt inlägg. Nästa in. Lika snabbt. Bra, snyggt. Synd. Rambo försökte få med sig bollen där. Med sig riktigt bollen där. Ville hittar Adrian som försökte passa. Där kom den. Oj, det var målchans för Täby. Så. Nu gäller det att hålla i bollen. Där har vi Adrian. Och så var det inspark för Djurgården. Inte in i micken, det är för grötigt, det är för mycket folk. Hitta kanterna, hitta passningen. Adrian. Kom upp mycket mer. Våga driva, Alec. Det är hemma, Alec. Bra. Adrian, gol. Rambo. Okej, okay. Låt dem backa. Nu hittar ni spelet, killar. Ställer vi upp ordentligt. Ibland känns det som att de bara får med sig den av rent tur av allt sparkande. Oj, snyggt då. Bra, Ville. Det var snyggt inlägg från Rambo där. Den där nu, rensa. Sådär ja, nu vill jag den din. Nu vill jag. Åh. Oh.
gick för snabbt. Ja, där kom den igen, ny chans. Ja, det var synd. Vilket spel. Ja. Nu vill jag, komma hit, får inte riktigt till den. Bra målvakten. Så Täby där igen. Där igen. Ja, det går undan här måste jag säga. Det blev hörna blev det till Täby. Rensning. Och så kom det, oh, där var den hög. Hamnade nästan på bingo. Va? Ja, det är lite, ja, lite duttigt. Ja, nu. Nu, John. Nej. Ibland när de inte hittar passningsmöjligheten. Nu ville det hinner aldrig ut. Ja. Bra. Ja. Där. Så där kom målet igen. Så. Bra passningsspel mellan Max och John. Kameran tänder. Maxime, Maxime! Maxime, Jakob. Maxime! Får inte riktigt med sig bollen. Snyggt gjort av Ville, passa hem där. Men det blir för grötigt. Fick inte riktigt med sig.
Ja, det är synd. Så många chanser. Det där är bra, Ville. Nu, Ville. Kontroll på bollen, Ville. Där, Ville. Bra. Så, signerad Ville. 6-0 till Djurgården. Snyggt, Ville. Snyggt passningsspel. Där kom det snyggt. Nej, synd. Synd, John. Bra, snyggt spel. Så snyggt. Bra, snyggt. Åh, det var lite för snabbt. Snygg passning. Där kom nästa. 7-0 till Djur. Signerat Ville. Nej, var det John? Det var John, va? Det var John. My bad. Ja, bra utrensat av Alec. Lagkapten för dagen. Där är den här kvarten slut. 7-0 till Djurgården. Nu börjar de bli uppvärmda. De kör tre. Tre kvart. Det står 7-0. Ja, de har den i spelaren. Jaha. Ja, för att de ligger under och tar in en extra spelare precis. Ja. Om de ligger under med 7 får de ta in 2 extra. Mm. Ja. Okej. Det är inte upp till att man ligger under med 3. Ja, men det är ändå rätt i den här åldersgruppen. Men man ser många situationer och får med sig bollen av ren tur. Det är mycket tur. Det ser ut som tur. Ja.
försöker gå in i en hotell. Mm. Så det är lite snabbare. Ja, så. Det är det jag killar gör. Ja. Och det möter vi. Ja. Då kommer det naturligt. Ja. Det bara ser... Det bara, du bara ser... Det bara, det bara det ser enkelt ut. Nu är vi redo för tredje och sista kvarten. 7-0 till Djurgården. Det är någon som flossar. Där går vi igång. Jävla bra passning. Bra passning. Och där kom Jakob. Och det blev stolpe. Och nu tar vi en till. Och det blev utanför. Viggo försökte rädda situationen. Stolpe, aldrig fel. Bra att de försöker hela tiden. Där. Vilken lång och fin boll. Bra Viggo, jättebra. Bra passning, bra passning till. Där får vi se. Oh, Jakob får med sig bollen. Mm. Nej, det var fint. Där kom den, precis. Så. Det var en bra passning.
Där kommer Alex och Malin. Får med sig bollen. Alex får med sig bollen. Där kom, och där kom Viggo med skottet. Synd. Där fick Viggo. Vilken nedtagning. Och så in. Målvaktens boll. Där, vilken inlägg. Oj, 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 vilket snyggt. Synd. Passning till Viggo. Viggo dämp. Nu gör Viggo en. Bra försvar. Bra passning till Alec. Alec passar fram till Viggo. Nej. Okej, byte. Alex Jakob Jan. I mot mitten. Oj, det var synd. Där har vi Wilde som räddar upp och skjuter i skott. Oj, där kommer Nick ut. Täby var snabba. Där. Oh. Viggo missar. Synd.
orange igen. Nej, bra boll. Och där Rambo var med. Oj, synd du, Ralle. Där kom Viggo med havregrynsskottet. Så hårda de där skotten han har. Oj, där kom jag. Där kom. Där fram. Nej, där. Bra, snyggt. Där. Där kom. Oj, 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 nu ska vi. Där till Ralle. Nej, det är där när de ska försöka placera. Rambo, Rambo, tappar du bollen får du jobba här. Tappar vi bara så springer vi här. Det är inte kompisarna där. Vi ska hjälpa till, kom igen. Max, sitta där nu, snabbt. Rambo, snabbt. Oh. Vad snyggt försök. Oj. Ja! Där. Så. Där. Bra, vad snyggt. Vilken pass. Oj, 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 vilken passning. Det är så härligt att man ser. Ja. Där. Oh. Nej. Gör det nytt. Där. Oh, synd. Bra, snyggt spel. Heja Djurgården. Spelar jättefint. Max. Så. Oj. Där, oj, oj, oj. Synd. Det hade varit en bra retur, Anna. Backa ner. Erik, du läggs bra. Vi går till den här sista, men vi går in nu. Nej, Ralle. Oh, fick inte riktigt skottet. Snygg passning. Oj, vad synd. Bra, Max. Bra, Viggo. Snygg passning. Snyggt. Bra, snyggt. Bra, Max. Åh, snyggt. Bra, Mackie.
Där. Oj, vilken snygg passning. Bra, bra försök. Snyggt. Ja, det var synd. Där, upp, där, och igen. Det var synd, igen. Snyggt, bra. Så, då var det slut. Härligt. Då var det slut. Så, det var allt för den här matchen, Santiago-cupen. Djurgården vinner med 8-0.